Varje år gör Testfakta ett 50-tal laboratorietester av olika produkter. Allt från saxar och robotdammsugare till bindor och overaller. Och testerna gör skillnad. Ett exempel, bananer. 2013 var 25% av alla bananer som såldes i Sverige ekologiska. Men bara ett år senare var hela 70% av bananerna ekologiska. Vad hade hänt däremellan? Jo, ett test från Testfakta. Vi hade köpt in bananer från nio vanliga märken som vi lät analysera. Bekämpningsmedel mot insekter och svamp hittades i fem av dem. Och I en banan fanns hela sju olika gifter. Vad Testet visade var också att bekämpningsmedlen inte bara fanns i skalen utan även i bananens fruktkött. Men i fyra av banansorterna som testades fanns inga gifter alls. och Det var i de ekologiskt märkta. Konsumenterna fick reda på fakta och så här såg det ut i en matbutik samma dag som testet publicerades. Idag har många livsmedelsbutiker helt slutat ta in något annat än ekobananer. Det här är inte det enda exemplet på hur Testfaktas laboratorietester gör skillnad på marknaden. Otaliga gånger har tillverkare och butiker dragit tillbaka produkter efter att Testfakta hittat skadliga ämnen eller varor som helt enkelt inte håller måttet. Det Testfakta gör bidrar till att höja standarden på marknaden. Pressen ökar på företagen när de vet att vi testar.